Hej hej! Idag ska jag in på nya marken, den som jag har köpt till fastigheten. Jag har ett vindfälle, en tall som ligger en bit upp på den nya vägen som jag håller på att röja. Och som vanligt, prenumerera gärna på min kanal. Tryck på like-knappen så blir jag himla glad. Det hjälper kanalen en hel del. Så idag ska jag röja undan och såga upp den tallstocken som ligger där ute. Och då ska jag släpa ut den med traktorn här, min MF35 från 1958. Och nu svänger jag in här på den nya vägen. Fick växla ner till ettan här för det är lite lerigt och går lite tungt här. Med den här lilla traktorn så har jag gott om plats. Till skillnad från Zetor med timmerköra på. Då får man precis plats på den här vägen. Här ser man att det ligger lite grejer kvar ifrån när jag röjde här. Och det beror på att jag vågade inte lasta kärran fullare än den var för att det bär inte så himla bra här nere. Och här kommer jag ut i gläntan som är en väldigt vacker liten glänta. Som jag inte har tänkt att plantera igen utan den ska få vara öppen här. Kanske till och med ge mig ut och plöja lite och plantera lite blommor och så här. Här ska jag fortsätta röja vägen. Det går ju en gammal skogsväg här. Det ligger ju rester av ett torp här uppe också. Och här ser man tallen som ska sågas upp. Och här är rotstumpen som står kvar. Och här ligger det som då ligger tvärs över vägen också som ska gå fram här. Och virket verkar helt okej. Det är väldigt mycket törl i det. Så att jag ska såga upp och dra ner det till sågverket. Jag börjar med att vista av det med den lilla sågen. Det är en stil 192 tror jag den heter. Den är lite klen sågen, den behöver en tid att värma upp sig, men den är väldigt lätt att jobba med. Den väger ju i princip ingenting. Nu är den snart listad. Jag vet inte riktigt hur lång den är, men jag får ut tre stycken 4,20 bitar ur det i varje fall. Och sen lite skräp emellan. Så, där är den kvistad. Den bara sågas av så kan man börja släpa ut det med traktorn. Ja, jag ska ju fälla den högstubben som står där också. Nu ska jag starta upp den stora sågen här. Det är ju min stil 361 med lite större svärd på. Himla skönt när man ska kapa och sådär. Det går fort och lätt. Inte lika roligt att kvista med.
Så, där var den avkapad. Sedan mäter jag upp bitarna här. Första biten var jag tvungen att kapa för att den har fläkt sig dit fram. Sedan mäter jag upp de 4,20 styck här. Det kan tänkas att jag gör golfplank till ett av mina skjul utav den, och det är 4 meter brett. Så, lägger vi ett snitt här också så är det klart. Svärdet på denna är ett 20 tums svärd, vad blir det, 50 cm. Så det är lite långt att hantera i vanliga fall, men för att kapa är det utmärkt. Och även för att såga ner lite gröv och sådana här. Denna går ju precis igenom med svärdet här. Jag lägger ett fällskär som man ska, även om det bara är en stump som står här, men det är ändå trevligt om de ramlar åt rätt håll. Och sedan knackar jag i ett par kilar här så att den tippar iväg. Och sen när de är, eller den är iknackad, så är det bara att såga om kulden. Och där går den. Och så ska det kvistas och sen apteras lite i ändan så man slipper ha det trassliga där. Och sen är det bara att släpa ut det. Och där var det kvistat och klart. Ett par pinnar kvar. Sedan så ska jag applera den i änden så att den blir lite snyggare när man ska såga planket av den. Och det går fortare att byta såg än att såga med den lille. Och när det här är uppsågat så är det dags för lunch innan jag släpar ut det hela. Och lunchen fixar jag nere i jaktstugan. Så, då är jag nere vid jaktstugan. Jag tog traktorn ner för att det kändes jobbigt att gå helt enkelt i allt på rötten. Och så ska vi gå in här då, och idag ska jag steka ett par entrecôter. Och när jag gjorde i ordning korgen med grejer, så ställde jag fram kalla tärnade potäter och en lök. Så jag skulle göra stekta potäter och lök och en entrecôte. Tyvärr så står potatis och lök hemma på köksbänken. Så där står de och vilar sig. Så idag blir det entrecôte. Och det är det blir. Och väldigt spartanskt. Det blir med salt och peppar. Och det blir halstrad stek idag för att smöret står kvar tillsammans med potatis och lök. Det är bra med gasspisen, det blir varmt omedelbart både i pannan och i köket. Och här ligger de och fräser.
Och om en liten stund ser de ut på det här viset. Nu börjar de närma sig klart. Det ser ut som det ryker väldigt mycket om det, men det är plus 3 grader i stugan. Så att det är värmen som gör att det för ånga så röken syns så tydligt. Även tallrikar och sådant glömdes, så att det idag serveras det på en engångsskärbräda. Så den slänger jag på elden sedan, så blir den diskad och klar, och så ger den lite värme också. Och här ser man hur det ångar om dem. Det ryker alltså inte, utan det är ånga. Och eftersom jag inte har något annat till, så blir det 2 stycken entrecôter med grillsås. Det är det blir idag. Och en öl. Det kanske inte ser så himla gott ut, men det var jättegott. Det var skönt att komma in och sitta ner ett tag och få något att dricka och lite att äta. Och där var lunchen avklarad. Så att så fort lunchen är klar så är det bara att ge sig ut igen, för nu ska stockarna dras ut. Så, tillbaks i skogen. Jag har pallgafflarna på, men det funkar rätt bra med pallgafflarna och en kätting. Så jag trycker upp stocken med pallgafflarna och så lägger jag en kätting runt. Sen är det bara att dra iväg. Det är ju inte långt jag ska. Det är väl cirka 25 meter. Nej, det är kanske inte mer. Det är väl cirka 50 meter ner. Så det är inga problem att dra där. Och jag ser till att lyfta stocken så att inte stocken skär ner i marken. För att en smutsig stock slöar sågblad väldigt fort. Där var den grova stocken nedsläpad. Jag vill bara backa upp och hämta nästa stock. Jag kopplar på den här och det blir en liten stump kvar där som är fläkt. Får se vad det blir. Det blir nog ved utav den. Och samma här. Det är bara att dra ner det igen. Det funkar väldigt bra det här. Speciellt när man ger den ett litet lyft i framänden. Normalt brukar jag använda timmersaxen. Men den ligger i den andra traktorn. Så här får det bli. Och här har vi sista stocken. Som jag kopplar på. Den är lite krokig denna, så frågan är om den blir golvplank, men den hamnar i sågverket så får jag se vad det blir utav den.
Det är samma här. På med kättingen och kroka i. Det är en sån här kätting som är till för att hakas i, så kroken i den är låser runt länkarna. Väldigt praktiskt. Och när jag drar fram den här stocken så ser jag att jag har missat en stor gren som sitter vid sidan av där. Så det är bara att hoppa av och starta upp sågen igen och kapa bort den där grenen. De ställer bara till det när man ska hantera dem, både i sågverket och med traktorn sedan med timmerkranen. Det var den borta och lite annat småputs, så det är bara att rycka ner stocken. Och det var det här det blev utav vindfället, men det är helt klart värt att ta tillvara på. Där ser man också hur krokig den är. Det var allt för idag. Tack ska ni ha, och som sagt, prenumerera gärna på min kanal. Tack och hej!